Visste ni att man bygger stora flygplan genom att limma ihop dem? Och när man murar med cement eller använder kardborreband och blixtlås, hur funkar det egentligen? Hur hänger allting ihop? Marcus, vad kul att du kom. Hej Mia. Sitter du där med ditt dockskåp? Oj, förlåt. Jag menar din husmodell. Och vad gör du för nytt idag då? Jo, jag har skurit ut några bitar som jag ska limma fast på modellen. Till exempel den här skorstenen som vi ska ha här på taket. Och sen har jag gjort en jätteliten fin fågelholk. För min syster, hon som ska bygga det här huset på riktigt i vår. Hon vill gärna ha en fågelholk här på gaven. Ska sitta så där. Jaha. Det var bra att du kom, för nu kan du hjälpa mig att limma och sådär. Klistra och limma, spika och skruva. Hur hänger det ihop egentligen? När ska man klistra och limma och när ska man skruva och spika? Det var många bra frågor på en gång. Jag ska visa dig alldeles strax, men först kan väl du hålla i skorstenen här så att limmet torkar. Så. Men det finns ju många olika sorters lim. Kontaktlim, trälim och så tapetklister. Varför ramlar till exempel inte tapeterna ner när klistret är torkat? Ja, det gäller att ha rätt lim till de ytor som man ska limma ihop helt enkelt. Mm-hmm. Nu har säkert det där torkat. Kom så ska jag visa dig. Här har jag vanlig trälim. Mm. Och här har jag två träbitar med olika ytor. Det här är furu. Mm. Och det här är teak. Vill du känna på dem? Mm. Den här känns liksom lite mer torr och ren. Ja. Medan den här känns liksom lite fet. Ja. Vet du vad? Jag ska ha lite lim på de här så ska vi se vad som händer. Mm. Ta lite lim på furun. Och så på teaken. Sådär. Mm. Och så tar jag en trasa och torkar bort limmet. Först på tiken. Så. Och så på furen. Så. Kan du se om det har hänt någonting? Ja, titta där. På furen heter det va? Mm. Där har klistret liksom krupit in i trät. Mm. Men det gör inte här på tiken. Nej, och det beror på att teak är ett fett träslag. Och fett är ju nästan som smuts. Och där kan inte det här limmet ta sig in. Mm-hmm. Och därför måste man ha ett annat lim till feta träslag. Ja, men hur vet man vilket sorts träslag det är då? Men då får man göra precis som du gjorde förut. Du tar och känner på dem helt enkelt. Mm-hmm. Men har man rätt lim och en ren yta som ska limmas, då tar sig limmet in i träet och liksom hakar sig fast där jättehårt. Och så är det med tapeterna också. Det är därför de inte åker ner. Mm-hmm. Mm. Här har jag två träbitar som jag har limmat ihop. Mm. Det är två furubitar va? Ja, just det. Nu ska jag försöka slå isär de här. Så ska vi se om det är där jag har limmat som de släpper. Mm. Okej, okay. Är du beredd? Mm. Oj, titta nu ska du se. De släppte inte där det var limmat utan en bit ifrån. Ser du det? Mm. Så limfogen, den är alltså starkare än vad träet är. Det trodde jag inte. I höstas när jag och mamma skulle laga punkan på min cykel. Ja. Då använde vi ett annat lim. Solution tror jag hette. Och då, när eftervärden stryker på lim på både slangen och lappen. Mm. Då fick vi vänta nästan till limmet hade torkat innan vi kunde sätta på lappen. Ja, just det. Och det ni hade då, det var kontaktlim. Och det brukar man använda på sådana ytor där limmet liksom inte kan ta sig ner i porer och sånt. Gummi eller andra mjuka material. Mm-hmm. Vet du förresten att det finns fabriker där man har robotar som klistrar och limmar?
Jaha. Mm. Och vet du att man limmar flygplan? Flygplan? Ja, det är säkert, fast inte hela planen, utan stora delar av dem. Har du lust att åka till en sån fabrik? Ja, vad spännande! Då gör vi det. Men först måste vi göra ordning modellen så att vi kan börja tapetsera när vi kommer hem igen. Mm. Om du vill så kan du lägga på taket där nu. Ja. Så. Vad bra. Så någonting. Så hur det blev nu då? Mm. Jättesnyggt. Ska det här bli snyggt? Hejsan! Vad är det här för lim? Det är tvåkomponentslim. Tvåkomponent? Mm. Det är ett lim med härdare. Aha. Som vi använder för att kunna limma aluminium på en träfiberskiva. Okej. Okay. Så för när man har två material måste man ha två olika komponenter eller ingredienser? Ja, två olika material. Ja, just det. Har du samma material då använder du ett. Så. Ja, just det. Mm. Och då behöver man också två ingredienser i limmet, ja, liksom? Härdare. Okej. Okay. Och det skyddar då även mot fukt. Aha. Och värme. Ja, just det. Och vi använder ju skivan för stabiliteten i dörren. Ja. Mm. Tack. Konstigt att man kan limma ihop metall och trä. Mm. Och få det så starkt så att man kan använda det till dörrar. Ja, just det. Det är därför de använder ett sånt där tvåkomponentslim. Men du, tänk att det finns så många olika sorters lim. Hundratals. Gäller bara att välja rätt till det man ska limma helt enkelt. Ja, men jag tycker det där verkar lite krångligt. Karlssons klister duger för mig. Men du, tejp. Mm. Det är väl också en sorts klister. Ja, eller i varje fall hänga ihop grej. Mm. På tejpen så sitter ju klistret här på baksidan. Här. Och det är det som fäster på underlaget. Det här är den starkaste och klibbigaste tejpen jag har. Känn här. Men jag vet att det finns en som är ännu starkare. Och med den kan man lyfta en hel bil med bara en liten remsa. Oj, vad den satt! Och det där är ju en annan sån där hänga ihop grej. Kardborreband. Ja, men här finns det inget klister. Nej. Titta här i förstoringsglaset så får du se hur det funkar. Mm. Jaha. På ena sidan är det en massa små öglor. Och på den andra är det en massa små krokar. Så du bara trycker ihop. Så fastnar krokarna i öglorna. Ja, just det. Och för att de ska lossna, då får man dra hårt så här. Så att de här krokarna böjs bakåt. Och så släpper de. Vad smart. Mm. Vet du vad vi gör nu? Nu tycker jag att vi klistrar in tapeterna i modellen så att den blir klar någon gång. Mm. Alltså noga veta. Nu ska vi se hur det här blir. Du Mia, jag fick en jättebra idé. Man kan sätta upp tapeter med hjälp av kardborreband. Det skulle vara jättebra för då behövde det inte vara så jobbigt när man ska byta tapeterna. Ja, och vad skönt det skulle vara. Det skulle vara jättelätt att så byta också. Bara rich, rats, så de gamla nere. Så det bara sätta upp de nya. Ja, och man skulle aldrig tröttna på hur det ser ut hemma. För då skulle man bara kunna byta tapeter. Mm. Men du, om jag skulle säga så här. En fiffig sak som håller ihop saker och ting. Mm. Och som man blixtsnabbt kan öppna och stänga. Ja, vad kan det vara? Blixtlåset såklart. Precis, men vet du hur det funkar då? Nej. Titta här. Ge mig den andra också. Mm. Du ser de här små hakarna? Ja. Med lite bredare huvuden. Ja, just det. När jag stänger jackan så här. Mm. Så kilas de in i varann och liksom låser fast varann. Jaha. Ser du det? Mm. Vad smart. Mm.
var faktiskt en svensk som heter Gideon Sundbäck som kom på det här för ungefär 100 år sedan. Jag tror jag vet varför det heter blixtlås. Därför att han, när han kom på det här, då så fick han en snille blixt. Ja, så var det alldeles säkert tror jag. Mm. Ja, nu är vi nästan färdiga med tapetseringen av modellen. Mm. Nu får jag inte glömma att de ska gjuta och putsa en grund. Så jag skulle behöva tänka ut hur mycket cement de behöver använda. Cement? Är inte det också något slags klister? Eller, när jag gick förbi byggplatsen här borta, då såg jag att det kom stora bilar fulla med cement och hällde det i cement, stora cementformar. Ja, det var nog inte cement som du såg, utan det var betong. Men i betong så finns det cement. Men cement är inget klister eller lim, utan det är egentligen ett pulver som gör att betongen stelnar. Vadå pulver? Jo, man gör cement av uppvärmd kalksten och lera. Och när det har svalnat så har man i lite gips. Och det kallas för ett cementpulver. Men betong då? Betongen gör man då av cement och grus och vatten. Och betongen, det är en smet. Och i den så finns ju cementen som gör att betongen stelnar och blir hård. Mm, och det är det man kan bygga broar och höghus av? Ja, just då göra källare till villor och putsa tak och väggar och sådär. Mm. Ah, nu vet jag ett till sätt som man kan fästa saker på. En sak som vi gör hemma på kylskåpet. Magneter. Ja, just det. Kom så går vi och tittar på några magneter som jag har. Mm. Kom. I köket har man faktiskt mycket användning av magneter. Till exempel såna här som du hade hemma, sa du. Mm. Men också inne i kylskåpet. Här på kylskåpsdörren. Här sitter en magnetlist. För att dörren ska hållas stängd och för att det ska vara alldeles tätt. Kolla här ska du få se. Tada! Det vet jag väl. Men ibland så är det så himla svårt att få upp den där. Speciellt när man ska norpa glass. För då måste man vara så himla tyst. Mm. Och sen så finns det på de här vanliga köksskåpen också. En magnet där. För att de inte ska gå upp av sig själva. Mm. Jag har några superstarka magneter som jag tänkte att vi skulle göra ett experiment med. Men det gör väl inte ont va? Ja. Nej, jag bara skojar. Det gör det inte. Nu ska vi se. Här är de. Pyttesmå. Sätter jag dem så här. Mm. Fina örhängen du får. Ja. Så. Och sen, tada! Nyckelknippa. Ser du? Fasen. Ser ut som en sån här inföding. Du vet den afrikanska stammen. Där de tycker att det är jättesnyggt med långa örsnibbar. Fint va? Ja. Nej, nu måste vi gå ner och så ska vi sätta fast fågelholken på modellen. Mm. Kom då. Syran vill kunna kolla in i fågelholken inifrån huset. Så därför har jag satt fast en glasruta på den. Jag skulle sitta här när fönstret var på gaven. Ja, just det. På det riktiga huset så kommer de nog skruva fast holken. Därför att då kan man lättare ta ner den och rengöra den. Men här kan vi ju limma fast den. Mm. Vad är det där? Det är min Kasperteater. Den är gjort av en gammal dator som jag först har tagit bort bildröret ur. Mm. Och så jag såg att det är ett hål här. Och så har jag målat den. Mm. Vill du prova? Ja. Här finns det många hänga ihop grejer på rim. Här var det tejp och här var det lim. Efter skruv och spik jag håller utkik. Kan varken hitta cement eller betong. Men blixtlås och kardborreband som håller i don. Bravo! Jättebra! Du fråga Mia. Hejdå! Hejdå! Limma lugnt! Till de här programmen i serien Runt i naturen finns en lärarhandledning. Man hittar den på URs hemsida www.ur.se. Och där under programindex hittar man Runt i naturen.